Om jag här ska avgöra om grafen till de här funktionerna har en maximi- eller minimipunkt så är det intressanta att veta vilket tecken x2-termen är här. Eller vilket tecken x2-termen har. Och då brukar jag tänka så här. En glad gubbe eller gumma ser ut så här. Så, om jag tittar på munnen då, en glad gubbe, den är positiv. Så om jag har då en positiv x2-term så har jag en minimipunkt. Munnen här då har en minsta punkt här, så då är det en minimipunkt. Så. Om jag har en sur gubbe eller gumma så ser munnen ut så där. Då är man negativ. Och x2-termen då är negativ. Och då ser jag att munnen här då beskriver en kurva som har ett största värde. Alltså har jag en maximipunkt. Så här då kan jag ändra färgen på min penna. Här så ser jag ett plustecken för x2-termen. Alltså har jag en glad gubbe, jag har en positiv x2-term, alltså en minimipunkt. Så svar, minimipunkt. Så, i B-uppgiften så har jag ett minustecken för x2-termen. Jag har då en sur gubbe, en negativ x2-term och alltså en maximipunkt. Så svar, maximipunkt. Så. Och här så har jag ett minustecken för x2-termen. Alltså så har jag en maximipunkt. Så. Och här så inget tecken, det är detsamma som ett plustecken. Och ett plustecken, då har jag en glad gubbe och alltså en minimipunkt. Så svar, minimipunkt. Så.